där nere vattnet. Finns det folk på Simulit? Ja. Bra, jag får gå då. Jag följer efter dig, jag är cowboy. Jag har den här revolvern, har inte du den? Nej. Den heter Marksman Pistol. Jag inte. Jag behöver pengar! Nej. Om du bara skrämmer iväg alla. Men ingen lämnar pengar om du maler ihop. Albin. Men. Vicky. Ja, rutta. Men varför fan ska jag få siktet på dig hela tiden? Vad fan gör du här? Det där folk. Han försöker. Jag fick 19 kronor. Jag kan. Nej, Emil är bakom mig. Jag flydde, jag är rädd för dig. Kom Emil, vi ska åka Paris. Jag har inte råd. Men jag har råd. Jag har bara 9 kronor. Jag har 19. Han gav mig inga pengar. Men det är som Ulla-Britt. Ja, okej, nu skjuter jag allt som rör sig. Fast det var just bara du som rörde sig, så det var ingenting. Då var det rätt enkelt och ja, det är något. Varför får vi alltid poliser efter oss? Jag tror det hör ihop med att vi är svenskar. Såg du mig genom den? Men jag sa, såg du mig genom den? Men! Ja! Kom inte in i fordon jag ska spränga. Jag skulle precis skjuta på den. Vem upptäcker bilen? Jo, du och jag, vad fan. Du kan ta min rosa bilden här borta. Den kan jag inte följa. Nej, men den är skottsäker. Det kan gå. Bara kolla här bara. Ingen. Tack för bil. Man kan titta. Fan, ett baksäte på den här. Ja, men jag kan inte hjälpa att jag var jagad, jag är död. Jag gillar inte polis. Gå för fan. Hur nu? Jävlar, vad händer? Jag kollar in ut i bilen så jag fattar ingenting. Jag har ja. Hur mycket denna bil kostar? Ja, det kan jag kolla. Du kör, jag kollar det. Det är bara för att vi blev skadade där så. Den kostar. Men vad fan, Emil, kör rakt.
Jag kan inte... Jag kommer, så fort du krockar någonting så försvinner jag från den här menyn. Den kostar... Vad fan är den någonstans? Jag kollar. Då måste den vara där då. South Andreas. Den kostar 525 000. Ja. Okej, nu ska se vad jag missat här. Okej, det är en bil framför oss, den försvann. Jag vågar inte seriöst kolla ur utsynvinkeln, för jag vill inte veta hur det här ser ut. Åh, herregud. Ja, sorgligt. Det där är en dörr eller något. Jag ser bara att vi svävar i luften, men vad fan händer nu? Okej. Och då var det vi nu. Var fan är vi någonstans? Det är en pool. Där kan du köra, du kan köra ut där. Ja. Ja. Ja, men jag ska fan lägga ut. Jag vet inte. Jag bara... Vad är det som händer? Vad är det som händer? Ja. Ja, men vi kommer dö nu. Jag chockar att inte motorhuven har sprängt sen. Det ser inte helt förstörd ut. Det är typ det... Ja, nu ser jag det. Att man ser vad jag har skjutit. Nej. Det är vatten där. Det är träd. Det är en björk. Force Mutual, how can I be of service? I'll look into it. Vad är det här? Den är skottsäker. Skiten då. Ja, nu är den sönder. Du får spränga den om du vill. Jag har inget
начал стреляна. Varför skjuter du på mig, va? Satte jag mig precis i passiv mod? Jag tror jag tryckte på det. Nej, det gjorde jag inte alls bra. Vadå 1-2-1 deathmatch? Det var du som tryckte på det. Men flytta på er jävla biljävlar. Ja. Vad sa du? Jag vet. Var är du? Hör du mig hela tiden? Hallå? Nej! Jag fick 200! Jag kan åka Paris i jul. Fan, jag håller pengar! Nej, jag kommer ingenstans. Jag håller på att ramla ner för berget. Jag kan inte resa mig upp. Skjut mig någon!